tänkte fortsätta med den förra banan. Så nu kör jag den då. Så nu kör jag. Hej. Okej, jag får väl köra om. Vänta. Jag ska testa igen. Inte igen. Vänta. Så nu tänker jag testa den här. Så. Så varför... Jag ska se om det funkar nu. Men kom igen. Men ändå bilen går. Okej, men det här funkar. Så, nu kommer jag hit. Okej, kom igen. Vinn. Vinn. Men gå. Så, nu är jag här. Och jag klarade det. Och det tog tid. Okej. Nu är det den här. Okej, jag kom hit och jag vann. Och min bil gick sönder. Nej, jag fick den här. Jag fick 2, men jag vill köra 1. Okej. Jag gillar den här banan. Det är min favoritbana. Oj! Okej, kanske jag skulle använda paraplyen nu. Okej, inte nu. Och nu paraply öppna. Stäng. Paraply öppna. Paraply. Okej, jag gick över den. Nej. Kom tillbaka. Så. Och jag var... Ej, tryck bak. Okej, där stannade du. Och jag klarar också den här banan. Vilken no best. Och det var allt för den här videon, så hej då.